När nu din form hon varsnar med gasellens öga, med öga som av vårdslöst lock till hälften gömt, av ingen mörk andjana skuggas, och som glömt att leka skälmskt som förr, av eldig nektar livat. Då darrar det, som liljan på den lugna ström, när fiskens slag helt plötsligt bryter hennes dröm. Dock skulle hon vid denna sena timma sjunkit i stilla slummer. Och så dröj en stund, min vän, och återhåll din åskas milda stämma än. Kanske hon funnit den hon älskar ut i drömmen, och lindar sina armar likt lianer två omkring hans hals, och stör ej hennes villa då. Men har du äntligt väckt min brud med vindens susning, av kylig dag bemängd och vederkvickt också, med ljuvlig vällukt från jasminens knoppar små, så vänd dig till den ädla som mot fönstret skådar och ser med stadig blick hur dina blixtar gå. Höj åskans milda stämma upp och tala så. Häll dig, din make lever. Känn hans vän som nalkas i din smärta att bringa dig det tröstens bud som han har präglat i mitt hjärta. Känn regnets ande som med åskans milda maning för tillbaka den trötte vandraren att lösa sorgens fläta för sin maka. Vid dessa ord skall hon, min vemodsfulla maka, se upp till dig och ära rösten ovanfrån, som Maithili en gång har ärat vindens son. Och lyssnande skall hon ditt hela budskap höra, ty ack, det orden vän från fjärran make bär, knappt mindre kärt än återseendet det är. Så tala då igen, min ömma känsla och din egen trogen. Din make dväljes nu vid Ramagiri, ute i andaktsskogen. Han frågar orofull, ty livet hotas av förgängligheten. Om hälsan följer dina spår, du sköna, ute i ensamheten. Din fjärran make kommer nu till dig, den glödande och tärda. Till dig som suckat och som gjutit tårar utav längtan närda. Han kommer klagande, förtärd av längtan och med själ som ängslas. Dock blott i tanken kommer han, då han av avokt öde fängslas. Din vän som förr i andra kvinnors närhet viskat i ditt öra, blott av begär att hemligt kyssa dig, vad alla kunnat höra, i ord av bitter längtan sammanvävda, nu med mig han skickar sitt budskap så, från fjärran där han dväljes, skild från dina blickar. Jag ser din form i ranka vek, din blick i rädda hindens öga, ditt hår i fågelns plymer,
kindens glans där månens strålar snöga, och ögonbrynens lek där muntra böljor sig mot stranden bryta. Allt städes spridda bilder, men till en de aldrig sammanflyta. På klippans häll jag målar dig med purpurfärg, du kärleksrika. Men vill jag sen vid dina fötter ställa fram min egen bild till lika, då tränga bittra tårar i mitt öga och min bild förjagas. Ack, vår förening kan av oblitt öde ej ens så fördragas.